I used to get pills on the bitch. Now I throw shields on the dick to stop me from that HIV shit. And niggas know they soft like a Twinkie filling, playing the villain, prepare for this rap killing. Biggie Smalls is the illest. Your style is played out like Arnold and what you talking about, Willis. The thrill is gone, the black Frank White is here to excite. Throw thick to dice. Bitches are like I'm brainless, guns are like I'm stainless steel. I want the fucking fortune like the wheel. I squeeze gats till my clips is empty. Don't tempt me, you don't want the fuck. Here I am, I'll be damned if this ain't some shit. Time to spread the butt, deliverance over harmony grit. It's the mood killer death trap. Yes, I'm a jet black ninja. Come in where you rest at, surrender. Step inside the ring, use the number one contender. Looking cold booty like your pussy in December. Nigga, stop bitching, button up your lippin'. From method, all you getting is a can of ass whipping. Hey, I'll be kicking you, son, you doing all the yeah. Happen, acting as if it can't happen. Your front ain't got. Side, the New York Times side. Staying alive was no job. At second hands, moms bounced on old men. So then we moved to Shaolin land. A young youth, you're rocking the gold tooth. Low goose, only way I begin to G-York was drug loot. And let's start it like this, son. Rolling with this one and that one. Pulling out gats for fun. But it was just a dream for the team who was a fiend. Started smoking wools at 16. And running up in gates and doing hits for high stakes. Making my way on fire skates. No question I was speed for cracks and weed. The combination made my eyes bleed. No question, I will flow off and try to get the dough off. Sticking up right boys on board. My life got no better. Same damn low sweater. Times is rough and tough like leather. Figured out I went the wrong route. So I got with a sick tight click and went all out. Catching keys from cross seas, rolling in MPVs. Every week we made 40 G's. Yo, brothers, respect mine. I ain't gonna take now. Bam, move from the gate now. Cash fools everything around me. Cream, get the money. Dollar, dollar bill, yo. Cash fools everything around me. Cream, get the money. Dollar, dollar bill, yo. It's been 22 long, hard years. I'm still struggling. Survival got me bugging, but I'm alive on arrival. I'll be back to safe for the streets to stay awake to the ways of the world. Deep. A man with a dream, with plans to make cream. Was fail. I went to jail at the age of 15. A young buck selling drugs and such, who never had much. Trying to get a clutch on what I could not touch. The court play me short, now I face incarceration. Pacing, no one upstates my destination. Handcuffed in back of a bus, 40 of us. Life as a shorty shouldn't be so rough. But as the world turned, I learned life was hell. Living in the world no different from a cell. Every day I skate from takes, giving chase. Selling bass, smoking bones in the staircase. Though I don't know why I chose to smoke seth. Jag spelar golf. Jag repar ARF OMK. Jag skriver form, jag skriver log, all fuckers. Vi kommer direkt från Redline och vi älskar den här fucking skylten. För mig började det som att jag började bomba och tagga lite i skolan. Sen efter det så hade jag några polare som visade mig andra klockor och S-verk. Så då kände jag att wow, det här vill jag också göra. Jag var ju en klasskompis. Vi började kolla på några YouTube-videos där. Subway Stories typ. Ville testa och göra något sånt där. Vi började typ bomba typ. Med pennor, nyinköpta pennor. Men sen slutade med att jag träffade form. Så började vi spraya mer och mer liksom. Ja. Varför jag fortsätter med det här är för att det är en slags frihet att gå ut bara på natten och bomba och göra vad fan du vill. Och sen är det gemenskap med ens crew. Fett roligt liksom. Så kompisgäng, det var kul ihop. Ja, det är det det som får bli. Och det är liksom ett intresse som många av er har. Men våra polare har som är som man lär träffa många människor liksom. Jag åkte fast en gång. Jag var i stan med några polare. Så bombade jag lite. Sen helt plötsligt kom det en CSG-are och såg mig. Så jag sprang iväg och några timmar senare så tog vi på McDonalds för att käka när vi gick på natten.
så kommer det sen in typ 10 CSGR-griper med och låter mig sitta ute på Hornsgatan mitt i natten i typ 3 timmar. Det var väl, ja. Jag har lite torskat, jag bara blev av med en massa spray på vägen när jag ser målet typ. Alltså det är ett någon gång på tiden bland annat. Skulle precis gå och måla. Kommer nog sen bara snutar och bara får kolla dina väskor och ta dem då. Ja, men det är typ det. Inget speciellt. Men... Vi går sen! Vad fan? Stanna! Stanna! Vänta! Vänta! Se till att skriva ner alla de enkla tiderna nu så du vet hur. Favoritminne jag har var när vi hade kört en spärrstation, tunnelbana. En så kallad nödbroms, när man drar i nödbromsen så tåget stannar. Man har cirka 4 minuter på sig då. Jag och 2 polare i alla fall gick ner på spåret, körde upp vår burner. Det är ett fet var. Ja, det var jävligt fet faktiskt. Mm. Ja. Så vet du, vi kör klart den, folk rök, knackar på rutorna i vagnen och spelar skrika och shit. Så vi drar därifrån. Direkt när jag kommer ut från stängslet så ser jag en CSG-väktarbil nere med hund. Precis går över bilen. Så vi springer upp i en skog lokalt där. Sitter och väntar. Ser en till CSG-are. Då drar vi igenom ett centrum där. Och lyckas till slut ta oss iväg från alla CSG-are. Tyvärr så torskade en av mina polare. Det var ett sjukt minne faktiskt. En sjuk knashistoria. Alltid någon som torskar. Har ni några råd eller tips ni kan ge till folk som känner sig sugna för att börja måla? Alltså, först skulle jag sätta inspiration så man inte går ut och gör fulla grejer bara. Många ser ner på det, även klottrare. Så därför det finns ingen anledning eller att det borde man bli bättre till att skissa eller gå på lagliga väggar. Sen är det väl bara att chatta. Ja, fan. Sätta upp ett namn. Ja.
Men om jag kommer hata dig, men så kommer få mycket respekt. Så är det skit då. Keep it up. Man skulle kunna tycka att alla typer av våldsbrott till exempel är mycket allvarligare än det här. Ändå så kan det ju ibland uppenbarligen lösgöras enorma polisresurser för att kolla upp ifall det är någon som håller på att försöka måla på en stallvägg vid ett pendeltågsspår. Liksom. Jag tycker det är intressant vad det är, vad, saker som samhället inte står ut med. Det är seriebrottslighet i frågan om det. Man har planerat detta innan, så att säga, tillslag mot spårvagnar och tåg, och man har skissat innan hur man ska måla och så vidare. Klottrarna tros ha förstört för drygt 1 miljon kronor, och samtliga i gänget kommer från de välbärgade stadsdelarna i centrala och västra Göteborg. Ja, de flesta har ganska ordnad och välordnad bakgrund, kommer från medelklass eller övre medelklass som jag uppfattar det. Did nothing but